Men det var verdt det her. Bertil Paulsen fra Baulum. Der bor jo han. Men jeg skulle gjøre et nytt program, hadde jeg tenkt her. Selv. Og nå så var det Jeg talte med den der Eric Clapton, vet du. Hver gang, ikke ordet. Og så var det den der Beatles. Var det litt bedre med det? Det var to fine biter, men det var ikke mye. Men da sa jeg, har jeg en kusin? Han heter, jeg har mange, veldig mange kusiner har jeg. Og da sa en han heter Roland. Roland, og han sa det, han løsna mye på dataen, på musikk. Da sa han det med, det her er fine greier, sa du, det er sånn det er jazz. Jazz, da tenkte jeg, jaha, ser de og baker brød med og skal ha gjest? Nei, det var ikke sånn yes. Så hadde det kanskje sånn yes som den der Beatles, som sier yes. Det var det ikke heller, ser du. Utan det heter yes, heter det. Det er så himla bra, sa han og spiller. Det jeg løsner på dette, men hva faen i helvete, jeg blir helt større. Så, du, de spiller, jeg vet du, jævlig, hva fort de spiller. Ja. Jo då. Och om de var fyra, då spelade de ju fyra olika betar samtidigt. En där vet du, han hade sån här krokig grej som här så. Den andra så. Vad fan, jag blir trött direkt, vet du. Och det gick så fort. Och jag skulle höra på, tänkte jag, för att lyssna åt lite grann i alla fall. De spelade så fort. Så när jag skulle lyssna på detta, så kunde jag inte höra så fort. Det gick inte. Det gick för fort. Det gick inte höra så fort. De spelade. Och då tänkte jag så här, jag tänkte, vad in i helvete har de så brått? Att de har det så brått. Så de skulle spela så fort. Jag tänkte på det. Jag funderade på. Så sa jag det. Men då såg jag med pojkarna när de var färdiga där. De sprang ut. Jädra, de sprang. Och då såg jag att de skulle spåra till bussen. De hade så jävla bråttom och fick springa till bussen. Vet du. Det var därför de spelade så fort. Det gjorde de. Ja, men det var inte roligt heller. Men sen så satt jag och tog mig en kaffe på 11 kaffe där i Dalum. Då knackade det på dörren. Då kom han den där, vet du, Paul McCartney. Han i Beatles, du vet. Han som gav mig den där basen, du vet. Han gav mig ju den här till mig, för han sa att du kan få den utav mig, så för jag ska sluta nu, sa han. Ja, vad ska du göra då? Så, då skulle han åka till trädet. Trat. För där finns en pojke som de säljer såna här motorcyklar. De kör ut och det är inget vad de kör ut, men det är fina pojkar, så jag gillar dem pojkar, så jag känner dem. Då skulle de, sen när han kom hem sen på eftermiddagen, då hade de lurat honom. Då var han lite, vet inte det, då kom han med en flak, tomoped, moped, flak. Men på Edvard kom de med, det var en motorcykel, han letade, jag fattade ingenting, den gubben. De sa, ska du åka på den till Amerika? Då var det allt, det tar tiden, så var det långt som fan åka med. Så, men han körde, ja, i alla fall så sa han, då, han sa, du har ju den här armen, sa han, du kan ju inte spela. Och den där basen som jag fick den här, den som han gav mig, det är en bas, sa han, det var det för fan inte, det är ju en fiol. Ja, men det kvittar sig, jag kan spela vilket som helst. Då sa han i alla fall, då ska du få här, förstår du, nu när du inte kan spela med arma, då får du en sån här. Vet du vad det är då? Det är ett munskydd. Nej, det är munskydd. Det är
munspel heter det, munspel. Och så tänkte jag, du, det fick jag ta av man. Ja, snäller den på. Då sa det, jag höll på med det en minut, höll jag på med den. Sen kunde jag varenda bete på YouTube. Jag kunde alla. Jag bara spelade bo, bo, bo. Så kunde alla beta. Du är säkert nu, tror inte det är sant. Jag kan visa den här. Då sa han, du vill inte hålla den ensam. Du stoppar alltså. Så blåser den sen. Visst var fint. Jävlar. Det är en bete som jag kan nu. Den kan jag. Så jag sa, kan du göra så här? Annars dör du om du inte bara antas ut hela tiden. För du tror att då var ni betar, då kunde jag två betar där. Sen så då var det tre betar. Sen så flyttade jag den samtidigt. Då var det fyra betar. Jag kan hur många som helst. Och sen spelar jag en egen betar för man kan. Det hör du den, det är ju fullt med hör, det går inte den ut. En har böjt sig med att fatta. Det är något fel på den, det var en gammal jag fick då. Ja, i alla fall, det var den. Jag var inte så mycket, jag hade så mycket egentligen idag. Men jag ska säga nästa gång så ska jag hitta om jag har någon bättre musik för dig. Yesen. Ja, vad fan. Det går inte att höra på så bråttom hade, vet du. I alla fall så säger jag, om ni kommer på en bete som ni vill att jag ska spela. För jag kan ju alla bete. Så då kan jag spela då för dem. Och så kan vi se om det finns något bättre musik som vi kan höra på. Det ska vi göra. Alltså jag tar en liten. Jag kan spela med bägge två på en gång. Vet du? Jävla vad fint det låter. Det är min egen bete. Den har jag hittat på själv. Nu säger jag tack så mycket för idag den gången. Det blir lite kort program den här gången. Men jag säger att nytt program kommer snart. Hej med er då.